alltså att hjälpa alltså de människorna, de som verkligen behöver hjälp liksom. Så, det är jättestor ära liksom att hjälpa dem och sen att alltså att göra någonting för det här samhället liksom. Så, min tanke efter att efter gymnasiet är att plugga vidare till sjuksköterska. Och sen på några dagar brukar vi ha så här gemensamma middag. Och sen vi sitter här ute eller där inne i matsalen och äter tillsammans och pratar lite och kul. Det är mysigt tycker jag. Alltså vi är som en, det känns att vi är som en familj liksom, sitter och snackar. Liksom. Det känns, jag trivs väldigt mycket så det känns väldigt bra liksom. Alltså vi har bra så här arbetsgemenskap här på Vallatorp med mina kollegor liksom. Fick träffa så många så här, fina människor som mina kollegor så alltså, vi brukar samarbeta och så här väldigt bra på ett bra sätt liksom. Ja. Både kul och viktigt liksom, jobbet med dem. Det är jättebra sommarjobb. Ja.